Vasalopps-TV presenteras av Volkswagen, Stadium, Preem, Idre Fjäll. Fredag 26 februari, startgärdet i Oxberg. Nästan 6 500 förväntansfulla skidåkare på startlinjen. Dags för Kortvasan 30 kilometer. För många var loppet en överkomlig utmaning. Lagom långt, lagom tufft och så ville ju alla ha det bästa fästet på glidet. Hej! Hej! Vad heter du? Sara. Hur har det varit det här då? Det är bakhalt, men det är väldigt roligt. Är det enligt förväntan eller sämre? Jag hade förväntat mig bättre fäste, men annars är det precis som förväntat. Du, det är 2 mil kvar. Hur ska du klara dig idag med utan? Jag lägger på lite mer valla och sen så kör jag vidare. Jag ska i mål. Och så fick vi se målgångar av alla dess slag nere vid målet i Mora. Grattis! Tack så hemskt mycket! Vilken målgång! Ja, eller hur? Vilket supportgäng jag har! Hur känns det här? Ja, det känns jättebra. Och inte ett öga var torrt när det här hände. Lördag morgon tillbaka till Oxberg, världens största skidtävling bara för tjejer. Ett lopp med flera ansikten, de som hade bråttom och jagade placering och tid och så motionärerna. Här pågår uppvärmning för fullt. Jajamän! Hur kul ska det här bli på en skala? Jätteroligt, som alltid. Du, eliten har åkt för länge sedan. Ja, och jag står kvar här. Ja, nej, det är motionärer. Vad hoppas du uppnå idag? Att komma i mål runt 3 timmar, 3:15 kanske. Starten för Tjejvasan gick på klockslaget 9 där eliten rakt igenom stakade sig igenom loppet utan festvalla. Länge var det här ett väldigt öppet lopp med den vanliga taktiska körningen, några ryck och försök till utbrytningar. I Hökberg var 10 åkare loss, däribland några av förhandsfavoriterna som Britta Johansson Norgren, Hanna Falk och de senaste årens Vasaloppsvinnare Laila Kveli. Tempot höjdes, eldridskontrollen passerades, bara 9 kilometer kvar. Ställningskrig in i det sista. Emelie Lindstedt i det högra spåret var stark in mot mål. Hon pressades av Lina Korsgren som slutade 3, men framförallt av Laila Kveli som med 100 meter kvar passerade och vann Tjejvasan 2015. Tiden den näst snabbaste i historien, 1:19:11. Det blev sedan en hel eftermiddag med målgångar där fler norskor hade anledning att fira. Välkommen i mål! Tack! Hur mår du? Bra! Väldigt glad. Hur har det varit? Det har varit lite glatt, mycket bättre på slutten. Men slitsamt. Att få passera in här nu under mållinjen. Ja, var det gøy. Kjempegøy. Ja, att man har klart att komma till mål. På en bra ny tid. Bättre tid än i fjol. Det här med Tjejvasan, vad är det för speciellt med det? Nej, det är både att det är ett löp för jenter och att det är, vi kommer från Norge så är det lite socialt helgetur.
Söndag förmiddag, ungdomsvasan. Välkommen i mål! Och vem smälter inte Hur har när det en ny varit? generation Bra. stormar fram? Berätta! Jättebra, men man blev väldigt trött. Oj! Det var hårt. Och sen när du kom här på upploppet, hur tänkte du då? Sista spurten, det här klarar jag. Hur känner du dig nu? Överhet, fan. Det känns bra. Grattis! Härligt! Ja, hur är det att ta emot de här unga som kommer? Ja, jag är inte överhet, men det känns fantastiskt. Jag tycker det är så himla kul och high-five och de bara lyser liksom. Det är fantastiskt. Det här med de unga som kommer och vill vara med i Vasaloppsspåret. Hur tänker du kring det? Det här Vasaloppet har sin återväxt, så jag tycker att det är någonting värt att uppmuntra och uppmärksamma verkligen. I Vasaloppsmässan, den stora mötesplatsen utanför spåret, var det full fart hela veckan. Som här på scen när de yngsta fick ta emot sina pris. Söndagens öppet spår över 90 kilometer visar sig bli en utmaning. Svårvallat, blåsigt, nysnö och skiftande temperaturer. Åkarna uttryckte ungefär samma sak efter målgång. Hej! Jag är jätteglad att få hälsa dig välkommen i mål. Ja, gud, tack. Jag är helt slut. Darrig, men så himla glad. Berätta. Första loppet någonsin på det här stora Vasaloppet i alla fall. Ja. Jag trodde jag skulle bryta där i början, men jag härdade ut. Att tänja på gränserna så här och så få komma över mållinjen. Och... Det är värt det. Det känns bra. Det tycker jag. Vad betyder det här för dig att ha klarat av det? Jättestort faktiskt. Jag trodde inte jag skulle klara det. Så att, det visar väl att får man inte göra lumpen kan man göra det här som när man är kvinna. Hur var det här då? Ja, det gick. Men det var knappt. Berätta. Ja, det var snöstorm. Is under skidorna. Väldigt dåliga spår, delvis så. Men nu har det varit bättre på slutet. Men det var kämpigt. Och det är så härligt och här står du och ler. Ja, jag är så glad att jag är här. Vad betyder det att kliva den här mållinjen och klara av det det? bästa är att du stod min dotter där och väntade och då tänker man på det hela vägen, så det är jättekul. Förutsättningarna var bättre under måndagens öppet spår. Här är ett svep av kommentarer från några av de klassiska kontrollerna. Du ser pigg ut. Ja, tack! Det värmer. Är det trivsamt i spåret? Ja, då, för katten. Det går. Det är mycket vurper och grejer och sånt där. Men det ska det vara så. Just det. Och, Jag ser ju inget. nej, du får göra någonting åt det. Jag vet knappt vad jag är. Du är i Mångsboden. Ja, det är bra. Lycka till nu och fortsätt. Ja, tack så mycket. I kontrollen i Risberg efter en del uppförsbackar hit. Hur var det? Ja, det var tufft. Det gick ju så himla lätt innan där och sen så var det poff, det tog ju aldrig slut heller. Så det var bara segt. Men nu är vi här. Nu ligger de bakom oss. Och så där en 55 kilometer kvar bara. Är det inte mer? Ja, då så. Då är det lugnt. Lycka till då. Tack. Tjena Pellas! Jag har väntat i 20 minuter på dig här i Eversberg. Ja, men det var Fannebergspriset någonstans. Jag har missat det. Det är en och annan som har passerat före dig. Ja, jag går ikapp. Jag tar nästa spurtpris. Och så Vasaloppets alla funktionärer, närmare 5 000 till antalet, ett nav som får allt att fungera. Hej, vad heter du? Isak Hallin. Hur går det här då? Det går ju bra. Vad säger de när de får en mugg av dig? Ja, de brukar säga så här, har ni så här olika smaker så brukar jag säga så ja, om du får bort dit så brukar jag kunna visa vart vi har det. Och i Oxberg väntade Annie 5 år med färska bullar. Berätta, vad gör du för någonting? Vi säljer bullar. Vi säljer bullar. Ja, blir de glada när... Ja. Vad säger ni till dem? Varsågod. Och så blir de glada.
Duktig du är. Och det är ganska roligt va? Vad ska du göra nu då? Du kan inte stå här och prata med mig. Jag vet inte. Det är bäst du fortsätter ditt jobb. Mm. Halvvasan slog deltagarrekord under tisdagen. 45 kilometer som började strålande. Och minsann vädrets makter, ett ymligt snöfall väntade i Eldris. Jaha, hur känns det att vara i Eldris? Ja, det är skönt. Nu är det bara en mil kvar va? Har det varit en bra resa? Ja, tills för en mil sedan när det började snöa. Det vart det lite mjukt och bara ett spår som egentligen går att åka i. Men du, en upplevelse förstås? Oh ja, jättekul. Hur tänker du nu då, sista 9? Ja, nu bara ökar jag. Det blir en bra tid kanske. Vad betyder den här Vasaloppsveckan för dig om du blir lite filosofisk? Ja, om man säger så här, jag kom hit igår kväll. Så går jag in i det här tältet som är där borta. Och det är sån jäkla stämning och sån känsla med alla dessa energier och människor som har gjort sitt lopp och sitter där och käkar och ser på scenen och inhandlar prylar i butiken. Det är otroligt. Så gick jag ut och ställde mig här sen på kvällen och tittade på de som kom i mål igår då. Alltså, det är jävla otroligt här alltså. Stafettvasan så under fredagen, alltid en folkfest, så även i år, glada åkare vid växlingen i Evertsberg och vid målet i Mora. Ja, 24 åkta kilometer, hur känns det? Jo, det känns som det ska göra. Riktigt jobbigt. Ja, det är riktigt jobbigt. Men vad säger du om vädret, förutsättningarna idag? Det är underbart, det är det. Lite sugande före, men det är kanonväder. Kan inte bli bättre. Vad har ni för mål, laget? Det är topp 3. Det är målet, så jag vet inte riktigt var vi ligger nu, men vi får se. Vilken snygg målgång! Ja, jag tänkte jag får satsa på en snygg målgång. Det har gått sådär under loppet. Så. Ja, det var tufft. Det var väldigt tufft. Jajamän. Så nu är det duscharna nu som gäller. Varför fick du slutsträckan? Jag trodde väl jag var starkast. Nej, jag vet inte. Det var bara att ta den sträckan man fick. Jag ville ligga bra till efter de första sträckorna, så fick jag kämpa i slutet. Varför är Stafettvasan ett trevligt evenemang? Det är ju en folkfest, det är ju så Göteborgsvarvet, alla de här grejerna, det är underbart. Lördagen den 7 mars tillhörde de yngsta under barnens Vasalopp. Nu står jag längst fram på startlinjen här. Hej, vad heter du? Oskar. Och hur gammal är du? 7. Var kommer du ifrån? Mora. Hur har du förberett dig inför loppet? Ingen mycket. Hej, vad heter du? Elsa. Var kommer du ifrån? Avesta. Hur gammal är du? 8. Hur mycket har du tränat inför det här loppet? Jättemycket. Hur långt åker du när du tränar? Mitt längsta är 8 kilometer. Så det är nog inte så svårt att åka här. Och lycka till! För många blev morgonen tidig söndag 8 mars. God morgon! Jo, god morgon! Varför är du uppe så här tidigt? Jo, men jag ska plåga mig till Mora idag. Ja, men alltså, är det verkligen förståndigt det? Ja, det är det här man har tränat för, vet du. Vad betyder den här dagen för dig? Jo, men det här är man uppväxt med. Jag kommer från Malung, så då är man uppväxt med det här, så det här är viktigt.
En gång i livet måste man plåga sig. Och det är nu. Det är nu det gäller. Den här proceduren nu då, vad väntar dig? Du ska ut och lägga ut skidorna? Ja, nu ska jag lägga ut skidorna och tillbaka och äta lite. Och förbereda mig. Hur länge tänker du vara ute på Vasaloppsarenan idag? Och det kommer vara väldigt länge. Hela dagen. Klockan slog så 8 och fältet släpptes iväg. Det 91:a Vasaloppet i historien. Trots ett avsmalnat startgärde, åkarna hittade sin väg upp mot första backen. Anders Södergren öppnade starkt, en av få i eliten som åkte med fästvalla. Ja, jag valde att köra med fäste idag och chansa på det. Jag visste att det kunde gå väldigt tungt, men då lär jag dra lite fördel av där det går upp för, och det är ju i början där, och fick ju ganska rejäl lucka, men jag märkte ju sen när de började plocka in att det här kommer inte att gå bra. Anders ledde klart i Smågan men var upphunnen i Mångsbodarna efter 24 kilometer. På damsidan öppnade Britta Johansson Norgren och Seraina Bonner bäst och ett tag nästan minuten före trean Laila Kveli. En ny klättring väntade i backarna mellan Tänning och Risberg. Det stod klart att loppet hade inletts i ett högt tempo med överraskande stora tidsskillnader. Det var många som tappade när täten drog iväg. I Evertsberg efter 47 kilometer var Stanislav Rezak först, men tätgruppen följde tätt efter. I samma kontroll var Seraina Bonner först, nu Justyna Kowalczyk som tvåa. I Hökberg var det bara 4 åkare kvar i tätgruppen. Rezak, Aukland, Petter Eliasen och Öystein Pettersen. Den senare fick ge sig när Aukland ökade farten emot luten vid Krångåsen. På upploppet handlade det om 2 åkare. Eliasen mot Aukland. Eliasen fick några meter, Aukland försökte utan att komma närmare. En stor dag för Petter Eliasen som skar mållinjen först som vinnare i Vasaloppet 2015. Upplösningen inte lika dramatisk på damsidan där Justyna Kowalczyk tog över täten och kunde defilera i mål som vinnare i hennes första Vasaloppsstart. Tvåa blev Britta Johansson Norgren. Och i mål hittade vi en glad Anders Södergren. Välkommen i mål. Ja, tack. Hur mår du? Ja, men lite stel i ryggen och så här, men det är väl okej ändå. Du satte ju färg på det här loppet från början. Ja, jag valde att köra med fäste idag och chansa på det. Jag visste att det kunde gå väldigt tungt, men då lär jag dra lite fördel av där det går upp för, och det är ju i början där, och fick ju ganska rejäl lucka, men jag märkte ju sen när de började plocka in att det här kommer inte att gå bra. Vad var det som fattades dig då? Nej, men det gick allt för tungt med klister jämfört med att gå med blanka skidor, så att det var det som förstörde dagen. Du, om vi flyttar perspektivet då och pratar helhetsupplevelse, det här med Vasaloppet, vad är det som är så speciellt? Ja, det speciella är ju att det är en väldigt massa folk som startar samtidigt där uppe i Sälen och tar sig tillsammans ner till Mora. Det finns ju inget liknande någonstans. Då är det ofta startgrupper liksom som är utspritt med 5 minuter mellan varje, men det här är unikt och ja, det är en lång tradition och det är stort för svenska folket, tror jag. Du känner av folkfesten längs spåret? Ja, när man har mest slitit under hela loppet idag, så man hinner inte njuta så mycket. Men jag har haft väldigt bra stöd hela vägen, det måste jag säga. Ska vi säga välkommen tillbaka 2016? Ja, det tycker jag. Tack, Anders. Tack. Totalt kom 14 000 av de 15 800 anmälda till start denna söndag. En dag med många hjältar och vinnare. Precis som hela Vasaloppsveckan 2015.
Vasalopps-TV presenteras av Volkswagen, Stadium, Preem, Idre Fjäll.